Oj, nu är det tight racing. Åh, vad tight det är. Vem är det som ligger bakom där? Niklas Hjelm. Det är en Hellraiser också. Hellraiser. Du är det fan med bra röj. Omkörningen. Jag tror att Robin har tappat lite. Åh, Robin har verkligen tappat. Det känns som att... Oj. Där var det klart. Det vart inget bra det där. Här kommer en repris på, tror jag. Nu ska vi se. Det där är svårt. Jag ska säga vad som hände faktiskt. Men det borde ju gå rakt. Du kommer behöva titta telemetri och se om det var någon som svängde där eller vad de gjorde egentligen. Svårt att säga. Nu har vi den igen här. Här åker vi med. Hjelm går. Han kör helt rakt hela tiden. Han liksom glider ut till höger. Jag tror någonstans. Jag tror att det är hans bakdäck går ihop med Robin lite grann. De är för nära varandra helt enkelt. Och en till sista repris här. Nej, nu åker Robin. Vi åker med Robin. Robins där och han... Fan. Nej. Ja, nej, helt plötsligt så bara tappar han grepp. Jag vet inte om han tappar downforce kanske. Här får vi nu vinkel. Här nu. Om jag får säga det, och jag är bara color commentator, dessutom en rookie. Nej, men Hellraisers killen vinglar, är den som vinglar. Kul går i framdäcket på Robin, tror jag. Men jag tror inte han prejar honom inte, utan det där är bara... Han har inte med uppsåt, nej, precis. Jag vet inte. Men vet du vad, det innebär ju faktiskt att Rasmus Åberg har hela berget för sig själv på tredje plats.